varje dag i december, en nyspel och snippers julkalender. Så, tjena allihopa, Snippet 4 tillbaka. Idag tänkte jag köra en liten speciell julkalender idag faktiskt. Det här var en idé som jag kom på bara, och det gör ju ingenting. Det är många dagar framöver, och redan efter ändå ska jag kolla lite på era förslag där som ni skrev, vilka spel jag ska köra och sådär. Så vi fortsätter med det imorgon. Men idag tänkte jag faktiskt att vi tar lite break från det, och så ska vi faktiskt inte spela någonting idag. Utan det vi ska göra är att vi ska kolla på min Spotify-lista för de topp låtar som jag lyssnar på det här året. Det tycker jag kan vara kul att visa, bara för att jag tycker faktiskt det är jävligt kul, för jag älskar musik. Så att ja, det, jag tycker det är värt att visa. Så det som har hänt nu då är att Spotify har skapat en sån här lista. Jag gick in på, det kan ni också kolla, det heter, om ni skriver Spotify Wrapped, så hittar ni typ en länk som leder dit. Så ser ni vad det var för låtar ni lyssnar på mest. Och ja, vi börjar bara helt enkelt kolla vad det är för något. Eller jag vet ju vad det är för någonting, men vi kikar lite. Jag kommer bli så jävla copyright claimad. Den här låten är den som jag lyssnar mest på, tydligen. Förvånar mig inte. Jag ska inte tugga, det går inte. Jag ska ändå göra det. Svårt att hålla sig. Det kan vi göra. Det finns en del i den här låten jag gillar jävligt mycket som jag faktiskt vill visa. Jag ska se här. Här. Just a failure. Just a failure. Yeah, fuck yeah. Därför lyssnar man på såhär musik, boys. Okej, okay. Nästa låt, Nowhere Left to Sink. Jag mår ju bra, det är bara att säga. Det är bara att säga som det. Oh yeah. Fuck yeah! Det här är fan nice alltså. Det är jävla djup låt. Så mycket, så det här, jag vet att det är toppen för det. Om man går in på min Facebook så hade man så här typ mina topp, mina favoritartister och låtar. Falling Reverse var det bandet jag lyssnat på mest det här året, tydligen. Jag tror jag lyssnar på den här skivan jävla mycket. Den här, fan vad jag loopar den här i typ 3 månader. Det är bra det att man och slå på när man lyssnar på sån musik, eller det bara... Ja, så nice. Vi kommer inte gå igenom den här låt. Det är bara lite så smart bro. Out of my
Mycket nice, mycket nice. Alltså det här gillar jag att jag har. Fucking perfekt. Jag vet inte om någon av er kollar på I Just Want To Be Cool. Det gör ju inte direkt jag heller, men fan, när de släppte den här låten tyckte jag var skitbra. And I live for the coin, yeah, you're out for the coin. Post Malone and the coin, yeah, woke up for the coin. And I live for the coin, yeah, you're out for the coin. Post Malone and the coin. Jag saknar the coin och du vet att du gör det ju. Jag är utan coin och du vet att du gör mig ju. When you're coming home to Post Malone. Jävla bra, jag dör. Det här, förlåt, jag har den här, ja. Nej, nah, alltså den tycker jag inte så jävla mycket. Åh, nej. Fuck också. Varför jag har loopat den på sistone? Jag älskar den här musiken. Den är så jävla mega lull, alltså. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. Alltså den, jag vet inte varför jag tycker om den, han Lil Pump, alltså. Han låter som att han typ tagit 20 ton heroin och sen spelar han in en låt. Han låter så jävla avdankad. Jag tycker det är kul. Och just den här låten. Jag och Fredrik kollade på Scream. Och så var det soundtrack där, så jag fucking älskar det. Jag tyckte det var jävligt bra. Alltså jag lyssnade väldigt mycket på Little Big. De var också tydligen en av mina toppartister. This is Russia, bitch. Fuck yeah. Attila var också en av mina toppartister. Of course. Hey kids, give me all your fucking money. Got 100 mad books. That's why I'm not a druggie. I'm on that real shit. Now it's time to get pissed. If you get offended, fuck you. Suck my dick. Det här band jag hittade nyligen faktiskt. Så jävla bra. Mycket bra. Oj, ja, den här har jag knarkat en del. Jag älskar fan intro, det här måste jag bara visa er, fan. Jag älskar introt. Det är fan metal, alltså. Arsik, alltså. Fan vad jag älskar. Och just den här har jag nördat. Fy fan. And you crying to your mommy, but guess what, Bobby? Now you back in the lobby. En Fortnite-rap, alltså. Det här bandet hittade jag också det här året. Lyssna på en del. Jag fattar inte varför den var med dock. What? Jag lyssnar på andra låtar med dem mycket oftare. Åh, nej. Ja. Jag kan handle this. You don't know what's everyday, bro. Ja, fy fan. Ja, det är sånt som jag också lyssnar på.
why? Ja, för jag tycker det är väldigt kul. Det är så dåligt så det blir bra. Oh my god, ja! Det här har jag fan ötat. Åh, herregud. Everybody put your hands up! Welcome to the blackout! This party's just begun, I hope that... Och så finns det en del låten som är sjuk. Jag måste visa. Jag älskar breakdowns. Så att... Finns något bättre att ska sluta med att man är naked in Taco Bell? fy fan. Snacka om mycket musik. Vi ska inte gå igenom allt det här. Det här videon är alldeles för lång än så länge också. Vi kan ta någon till. Ja! Yes! Jag vill att alla ska lyssna och uppskatta den här låten. Det är samma band som vi nyss lyssnade på, Attila. Men det här heter Pizza. Och jag vill ha den bästa delen här nu. Och där har vi max volym. Yo, dude, go get the door. It's a pizza guy. Ooh, you got any money on this one? Yeah, here's a five. Jag hade varit också glad om det kom en pizza guy till mig. What up, man? Give me that shit. Keep the change. Get out of here. Yo, hurry. Bring that shit over here. What'd you put on it? The good stuff? I got the best stuff, man. Feast your eyes. Dude, are you fucking kidding me? Pineapple on the whole fucking pizza? Yeah. Are you shitting me? Ja, eller hur? Fucking pineapple! Pineapple does a belong on pizza. You fucking piece of shit. Dude, chill, you can peel off the pineapple. I'm gonna paint your eyes and give you fucking skull. You're gonna save your blood. You save this pizza sauce. Fuck yeah. Yeah. Fy fan. Rip headphone user säkert. Fan vad jag kommer behöva få klippa i det här jävla aset. Lite klippa med såhär. Sänka volym eller någonting. I'm so sorry. Men det var väl egentligen det. Det är lite smakprov för min lista. Den finns länkad om ni vill lyssna på den. Så får ni ha det bra helt enkelt. Så kör vi lite gaming imorgon då. Så hörs vi då. Hej då!